Andersson, ja, han spelade där. Vadå? Ja, då får vi applådera. 17-86. Snyggt! Snabboj! Are you ready? Stand by. Stand up. Your fingers on loading shot clear. It's clear. Number down. Hold. Range is clear. Tid 4:34. 4:34. Ja, då går vi på det roliga då. Vi har ett resultat. Och vinnare i production är Robert Börjesson. Stora fråga. Tvåa i production med 88,4% Orvar Bäcklin. Kom här glossmacket när du ändå är där. Trea i production med 82,05% Martin Lång. Då ger vi medaljörerna i production en stor applåd. Då går vi över till standard. Och vinnare i standard är Tobbe Asplind. The fucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Tvåa i production, eller standard, Lars-Ola Nilsson. På 97,51%. Trea, Martin Jönsson, 95,6%. Är någon som känner honom? Ja.